Då, mina damer och herrar, det här är Parkteatern i Boråsparken. Och här är alldeles strax dags för en föreställning av Kulturföreningen Tåget, De tre musketörerna. Hittills har det alltså genomförts 4 föreställningar, men det är ett ganska stort antal kvar. Så har ni tid och lust så är ni hjärtligt välkomna. När ni får en liten smyglimt först ifrån dagens föreställning så kanske vi ses på teatern. Och här, mina damer och herrar, har vi han som bestämmer. Ja. Tror han. Eller hur? Det är inte så egentligen. Okej, okay. 4 genomförda föreställningar hittills, ja. Och ett antal kvar. Hur många? Ja, 9 kvar med den här. Det blir 13 totalt. Och en helg med 3 speldagar framför ja. Oss. Ja, fredag, lördag och söndag. Det är ju en fantastisk resa egentligen. Ja. 17:e året och... 17:e året. 20 år sedan vi började med detta. Det trodde man inte när det var... Nej, det kunde man inte tro. När någon kläckte idén där för 20 år sedan. Att du kunde hålla på än idag. Vi ser fram emot den här och önskar alla välkomna till helgen. Det gör vi absolut. Det är slut fram då. Det är det. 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 Vad
4 år. Nu efter pausen blir det också lite kärlek. Får du hålla händerna för ögonen på barnen? Ja, det får vi göra. Korven ser jättegod ut. Det blir mer fäktigt. Nu skrattar, kramar och svär.